Rules remain unchanged when you play the same old game. So just raise your head and look out. There's a new tomorrow, new terrain. You got wings, but no one told you you can fly. There's a scar somewhere behind that broken smile. Let's work it out. You and I. Hej! Varmt välkommen till ett nytt avsnitt av Kemiboni podcast. Här sitter jag i skogen och stickar på en socka. Jag tycker att den här annalkande hösten eller förhösten får mig sugen på att sticka sockor. Att värma mina och andras fötter med. Och jag ska senare i dagens avsnitt berätta lite mer om den socknittelång som jag berättade lite grann om. Även i förra avsnittet som snart ska dra igång tillsammans med Opal 19. Men först tänkte jag berätta vad jag har på mig. Den här tröjan som jag har på mig har jag visat förut, tror jag. Den heter Lunenberg pullover. Och jag har stickat den i Rauma finull. Som ett infall faktiskt förra sommaren. En kväll när Ella och jag, min dotter och jag, kände att vi ville bara börja på någon tröja till hösten. Till förra hösten alltså. Och vi gick upp och inventerade lite våra skattkistor med garner vi hade hemma. Och hittade en liten halvskum sommarkväll. Där vi inte hade tillräckligt bra lampor. Valde vi ändå färger till våra tröjor. Ella gjorde en smalrandig, väldigt härlig tröja till sig. Och jag gjorde den här. Och de hann bli färdiga till hösten faktiskt. Så jag har använt min i ett år nu. Väldigt mycket. Jag tycker så mycket om den. Och sen har jag faktiskt alldeles nyss badat. För att jag ser havet bakom kameran. Som inte ni kan se just nu. Men jag har varit på stranden och badat fast det är mitten av september. För det var så varmt så jag fick... Det var också ett infall faktiskt. Det var inte planerat. Men jag hade en handduk i bilen så att jag hoppade i och det var friskt. Men det var väldigt skönt. Men man blir lite nedkyld ändå. Så att det var skönt att ta på mig ulltröja och en sjal när jag kom upp. För sjalen hade jag också i bilen. Så då kände jag att den passade till. Det här är mitt sjalmönster som heter Tillsammans. Eller Together Shawl. Och det skapade jag för några år sedan. Alla mina mönster har ju en liten historia omkring sig. Om varför de heter som de heter och hur de har tillkommit och så. Och den här sjalen Tillsammans, då tänkte jag på just det här. Hur viktigt det är att vi har varandra, vi människor. Att det viktiga här i livet är ju vänskap och kärlek. Relationer på något sätt. Som kan vara både svårt och lätt. Men vi bär ju varandra och tillsammans kan vi så mycket. Tillsammans är vi starka. Tillsammans kan vi få vara svaga. För det är vi också. Det hör ju till livet. Både att vara stark och vara svag i omgångar. Och då är det fint att vi kan bära varandra. Jag stickade sjalen till en vän som behövde bli buren. När man stickar ett plagg tycker jag till någon man tycker om. Det känns så fint att alla de här små maskorna som tusentals maskor tillsammans bildar en väv. Det blir liksom någon slags metafor till livets väv tänker jag. Att alla de här små bitarna tillsammans bildar någonting starkt. Som vi kan låta oss bäras av. Och att sticka ett plagg till någon man tycker om gör ju att alla de här små maskorna som då tillsammans bildar det här plagget, den här väven, kan värma den som vi älskar, som vi tänker på, som vi också kanske när vi stickar plagget lägger in de här varma tankarna vi vill ge till dem vi tycker om. Det tycker jag känns fint. Så tillsammans blir vi till på något sätt i varandras blickar och i relationer med varandra, i samtal med andra,
Det är så viktigt att vi har fina och bra människor omkring oss. Särskilt när saker är svåra i livet så märker man ju det. Men vi är ju alla i behov av olika saker olika dagar. Och att både få ta och ge i relationer är så fint. Att vara tillsammans helt enkelt. Så därför heter sjalen Tillsammans. Och jag har stickat den här som jag har på mig i ett underbart gyllengult garn som är färgat av Anna Dandelion som kommer från Organic Knitters. Det är Cheeky Merino Joy som Anna färgar på. Och det är som små, vad kallas det för? Små muschor eller små pluttar på den här sjalen. Det är en trekantig sjal. Nu har jag den virad runt halsen så här. Så det är svårt att se. Men den finns ju att se på Ravelry som alla mina mönster. Om du blir nyfiken att titta på hur den ser ut. Och så är det en I-cord-kant runt längst ner. Det är det jag har på mig. Och det jag stickar just nu är en socka som jag stickar då i opalgarn eftersom jag håller på att förbereda för den här socknittelången. Där mönstret kommer att vara ett mysteriemönster. Så det kommer att släppas i omgångar. Man köper mönstret och sen får man en ledtråd varje vecka under oktober. Och jag kommer även i Facebookgruppen Camebornia Nittelång att handleda i stickningen av sockan. Och varje ledtråd kommer att ha olika alternativ hur man vill göra. En enklare eller en kanske lite svårare. Så att tanken är att om man är nybörjare eller om man är en avancerad stockstickare så ska man kunna tycka att det känns givande i båda fallen att vara med i den här mysteriesocknittelången som jag och Marie på Opal 19 tänker bjuda på i oktober. Det är inte helt bjuda på, vi bjuder på mycket men man får köpa mönstret på Ravelry. Men det finns inte än utan jag bara förhandsberättar lite här. Jag kommer att dela information så fort det finns mer information. Men det blir alltså precis slutet av september, början av oktober där månadsskiftet som vi drar igång med den. Annars så är det är mycket sockor jag har stickat nu på sista tiden. Plus att jag har gjort fler av den här lilla vanten som jag har här på min ryggsäck. Den heter Soft Snow Mini mitten och de här gjorde jag när jag pilgrimsvandrade i juni. Då stickade jag en vante varje dag under vandringen och alla var i olika färger så varje dag hade sin färg och sin vante. Och några av dem har jag gett bort under vägen till människor jag mött och andra har jag samlat som en dagbok blev som en girlang när jag kom hem. Och för mig så betyder ju varje vante, symboliserar varje vante en av dagarna på den vandringen. Jag berättar ju mer om pilgrimsvandringen i ett tidigare avsnitt här. Men nu har jag precis kommit hem från en helt underbar vecka i september när jag har varit uppe i Jämtland igen. Där jag var, i närheten av där jag var, och vissa ställen var samma ställen som jag var i juni när jag gick på Sankt Olavsleden. Tanken var ju att jag skulle fortsätta över norska gränsen fram till Trondheim nu i september. Men gränsen är inte helt öppen och för att självklart respektera det och göra saker i rätt ordning så sparar jag den sista etappen på min pilgrimsvandring till Trondheim till nästa år och hoppas att det ska gå att ta mig över gränsen då. Men jag var ju redan inriktad på att komma upp till Jämtland och vandra. Så jag har varit där en vecka och jag har filmat och fotograferat en hel del för att ni skulle kunna få följa med också. Så snart kommer det ett inslag där ni ska få se lite av vad jag fick uppleva. Men det känns som att jag fortfarande är på min pilgrimsvandring, att den fortgår hela tiden för att jag har lärt känna så fina människor under den här vandringen där flera är vänner som jag redan har hunnit träffa flera gånger. Både här lite längre söderut där jag bor och uppe
i Jämtland där jag har vandrat. Och det var väldigt fint att komma upp nu igen och fortsätta de samtal och möten som har blivit till under själva vandringen. Jag tänker mer och mer i livet att det är relationer med människor som betyder någonting för mig som är det viktiga och verkligt viktigt så tillvida att man faktiskt måste bestämma sig för att ses. Bestämma sig för att hålla kontakt. Att bestämma sig för att inte bara sådär, ja det var trevligt och vad kul om vi kan träffas igen. Utan man måste verkligen planera det och ta tag i det för att det ska bli av. Tiden är så skör, livet är så skört och vi vet ju bara här och nu. Och när man känner sig uppfylld och glad av människor som betyder något för en så är det ju ofta ömsesidigt. Och då är det ju fint om vi kan hålla de relationerna vid liv genom att ses mer. Så det har jag gjort under min resa. Träffat fantastiska människor. Jag har också vandrat mycket. Mest ensam. Bara jag i den storslagna naturen. Och det tycker jag är så uppfyllande, så härligt. Men jag har också vandrat med vänner ibland. Det är också så fint. Det är fint på olika sätt. Och ger olika saker. Så jag är väldigt tacksam för den fina resan som jag har gjort. Och jag är glad att nu kunna få dela med mig lite till er. Så häng med upp i fjällen vet jag. I början av september åkte jag norrut för att vandra i Jämtland igen. Jag förälskade mig i naturen där när jag vandrade på Sankt Olavsleden i juni. Det var så fint att komma tillbaka. Att åter möta vänner som jag lärt känna under min vandring. Och att se ställen jag tyckte så mycket om ännu en gång. Att upptäcka mer och stanna till. Och låta mig uppfyllas av septemberluften. Fjällen, vidderna, skogarna, älvarna. Det är verkligen vackert med olika årstider. Försommar hade hunnit bli höst. Jag vandrade mest ensam, precis som jag gjorde i somras. Tankar faller på plats. Jag blir lugn och glad i kropp och sinne när jag vandrar. Mina steg och hjärtslag,
rytmen, andetagen, sinnesintrycken som när min själ. En dag vandrade jag med 2 fina vänner och det var också så härligt och precis vad jag behövde just den dagen. Systerskap, vänskap, att dela naturupplevelser, glädje och sorg, lek och allvar, livet. Vi gick genom dimmor och våta myrmarker, hamnade på en våffelstuga där vi åt våfflor med hjortronsylt och grädde och drack varm choklad innan vi gick vidare. I dimman framträder alla höstens färger med en lågmäld intensitet som jag tycker så mycket om. Lite som att de nästan syns mer än i strålande sol. Som att en viskning kan höras bättre än ett vrål. Porlande vatten, brusande vattenfall, slingrande stigar. Jag tröttnar aldrig och önskar att jag snart kan komma tillbaka. På hemvägen stannade jag hos vänner jag funnit under min pilgrimsvandring och vi åt middag vid brasan och badade vedeldad bastu med nakendopp i sjön under en storslagen stjärnhimmel. Sådana dagar och kvällar känner jag mig rik på det som verkligen räknas. Vänskap, innerliga samtal, kärlek, hopp, längtan och drömmar. Hej igen! Nu är vi hemma här i min hemmaskog. Och det är ju också fint. Det finns så många olika sorters natur som är fin att vistas i. Men Jämtland har verkligen flyttat in i mitt hjärta. Och även Medelpad. De delarna av Sverige som jag har vandrat genom på Sankt Olofsleden. Och de människor jag har lärt känna där utmed leden. Väldigt betydelsefullt på många sätt. Och jag är ju inte färdig än, utan jag har ju en del kvar. Det är spännande. En av de vänner som jag har som jag kände innan vandringen, men som jag träffade för första gången, vi har brevväxlat och läst varandras bloggar och följt varandra på Instagram under många år, så att vi kände ju redan varandra, men vi träffades i det som kallas verkligheten för första gången i juni, och nu när jag var uppe så träffades vi igen mer ordentligt och jag är så tacksam för det mötet. Det är Karin Härjegård. Hon är präst, författare och musiker och min kära vän. Och jag har läst en bok tidigare som heter Det har kommit ett brev, som hon har skrivit. Den handlar om en kvinna som har funnits i verkligheten, men hon har skrivit en roman om henne och hennes liv. Den här kvinnan föddes i slutet av 1800-talet i Jämtland och hon emigrerade senare till Amerika. Båda de här böckerna som jag ska berätta om nu finns bara på svenska, än så länge i alla fall. Men jag tänker att de kan vara intressanta att höra talas om ändå, för det är så en fascinerande historia. Även för er som inte kan svenska. För er som kan svenska är det ju bara grattis, läs dem, för att de är helt fantastiska. Den här har jag läst ut och vad ska man säga? Ja, jag tycker väldigt, väldigt mycket om den. Jag tycker väldigt mycket om henne och hennes man. Vill inte avslöja allt för mycket, men det har kommit ett brev, heter den ju, så att det är ju inte att avslöja för mycket att hon får ett brev från en man som hon har växt upp tillsammans med och varit förälskad i under sin ungdom, men han emigrerar till Amerika och hör inte av sig på 9 år. Så hon tänker ju att han har glömt henne. Men hon har ju inte glömt honom, så att hon träffar ingen annan, utan hon väver. Och hon älskar sin vävning och är väldigt skicklig på att väva och passionerad väverska, helt enkelt, konstväverska. Och hon sitter hemma i Jämtland och väver, och så kommer ett brev en dag efter 9 år. Där den här mannen friar och frågar om hon vill komma över till Amerika till honom.
Och det här har alltså hänt i verkligheten, vilket ju är så fantastiskt fint och romantiskt och vackert på alla sätt och vis. Hon undrar ju varför han inte har hört av sig på 9 år. Men det är för att han vet att många av dem som emigrerade gick det inte så bra för. Och han ville känna sig trygg i att kunna erbjuda henne ett bra liv om hon skulle komma över. Och under de här åren har han byggt upp ett liv och ett hem som han vill dela med henne. Och ja, sen ska jag kanske inte avslöja så mycket mer. Men det handlar om livet, om lust och längtan, om kreativitet, om vävning. Och livets väv på flera olika sätt, både bokstavligt och bildligt. Och det är ju fascinerande med de här människoödena som ju faktiskt... jag har flera vänner i USA som är ättlingar till svenskar som har emigrerat. För det var ju många som emigrerade från Sverige. För att det var tufft här att klara sig. När det blev missväxt och sådana saker. Och Karin Harjegård har skrivit den här boken. Det har kommit ett brev som jag varmt kan rekommendera. Väldigt härlig läsning. Om en stark kvinna och hennes liv. Jättefin. Sen så fick jag av Karin nu när jag var där uppe den här boken som heter Drottningen av Åre. Och den började jag läsa idag när jag låg på stranden innan jag slängde mig i havet. Och den heter Drottningen av Åre. Den handlar om Kristina Hansson som kom till Åre i slutet av 1800-talet. Också ungefär samma tid som den utspelar sig alltså. Runt förra sekelskiftet. Och på den tiden så var Åre, där fanns det inga hotell. Men människor hade börjat resa dit för att må bra av fjällluften. Men man inackorderas då på olika bondgårdar. Men den här kvinnan som kom från Skåne, hon startade Åres första hotell. Och det har alltså hänt på riktigt. Hon har funnits på riktigt. Det är den här kvinnan som är på omslaget här. Och Karin har ju läst på väldigt mycket och intervjuat människor och suttit i arkiven för båda de här böckerna. Om de här kvinnorna, för att de har ju funnits på riktigt båda två. Så att hon har verkligen gjort mycket efterforskningar och tagit reda på saker. Och sen har hon då byggt en historia runt det, byggt en roman som verkligen levande gör de här starka kvinnorna. Och den här har jag ju bara precis börjat på, jag har läst 2 kapitel men jag är redan helt fast så jag vet vad jag ska göra ikväll. Och Åre som jag nu har varit i flera gånger, där finns det ganska många hotell nu. Det är väldigt spännande att det var en stark kvinna som kom och startade det första. Och jag kan bara tänka mig vad som kommer att hända i boken, vissa saker. Att det kan inte ha varit lätt på den tiden som ensam kvinna och företagare. Men tänk vad de här starka kvinnorna har banat väg för oss som lever här idag. Och jag är ju också en ensam företagande kvinna. Det är väldigt spännande och berikande och inspirerande att läsa. Och Karins språk är så, det levande gör verkligen de här kvinnorna på ett så respektfullt och fint och kärleksfullt sätt. Så jag ser fram emot att läsa den här också, Drottningen av Åre. Jag kan varmt rekommendera båda böckerna. Och hon har skrivit fler böcker och har fler på gång. Så det är väldigt spännande. Ja, det var nog så vi hittade varandra för att vi båda hade sån lust till skrivandet. Och vi tyckte om att läsa varandras texter. Så de böckerna vill jag rekommendera idag. Och nu ska jag fortsätta sticka på min socka. Jag ska packa ihop här och jag ska bli bjuden på middag ikväll. Det ser jag fram emot hos en god vän. Så jag tänker att jag knyter ihop det här nu med lite fler bilder från fjällen och lite rekommendationer om fantastiska garnföretag som sponsrar den här podcasten, vilket jag är oerhört tacksam för. Jag är jätteglad för mina annonsörer och patrons. Tusen tack för att ni gör det här arbetet möjligt
och uppmuntrar det. Tack alla ni som tittar, alla ni som kommenterar. Häng kvar för lite fina bilder och budskap. Tack! Armored souls with fragile bones, we built an aeroplane, dove into the sky. Ett stort och varmt tack till alla som stöttar Kamebornia Podcast genom att vara månadsgivare via patreon.com/Kamebornia. A warm thank you for supporting Kamebornia Podcast by being a patron at patreon.com/Kamebornia. Tusen varma tack till våra annonsörer som vi vill lyfta fram och varmt rekommendera. Ullcentrum som finns på ullcentrum.com. Ullcentrum finns även på Öland. Och där hittar du härliga mjuka ullgarner i svensk ull i mängder av färger och även en hel del annat fint. Yll och Tyll som är den där alldeles fantastiskt mysiga garnbutiken i Uppsala med ett brett utbud och kunnig och hjälpsam personal. Yll och Tyll finns också som webbutik på yllotyll.com. Yarnesty, Anna Friberg som är stickdesigner och tech-editor. Du finner Anna Friberg på Ravelry och Instagram som Yarnesty.